Jag hade jättegärna velat se filmen bara för att se vad de kommer göra, just kontrasten mellan 70 och 2015-talet snarare. Ja, precis. Mm. Om hur jag de tror får till det där, ja. Ja, men jag tror att det där kommer bli en film som kommer komma på julafton sen, du vet, här på natten, som Sagan om ringen blir en sån här kultfilm nu under julen. Det kommer säkert bli likadant. Eller så kommer vi visa den istället för här Disney. Ja, du bara sitter och häcklar och hånar här, Linda. Så det här kommer bli en kassako. Ja, okej. Okay. Ja, men det kanske är så. Ja, du, vi sätter ett ja på dig i alla fall. Ja, då gör det. Tack för hjälpen. Tack så mycket. Ja. Tack själv. Tar vi in den sista här, femte och sista. Mix Megapol, god morgon. God morgon, det var Anders. Hej, är du sugen på att se Game of Death med Bruce Lee i alla fall halva filmen? Absolut inte. Nej, 4-1. Okay. Nej, ja. Hur tänker du där? Så klämtigt. Fjantigt, ja. Men jag håller precis med dig. Och jag tror att se den här gamla igen, man kommer bara tycka det är löjligt. Det är en färgfilm av Charlie Chaplin. Ja. Nu var du jättetydlig. Ja, okej. Okay. Då tror jag vi förstår. Du säger nej med andra ord. Ja, ja, klart och tydligt. Ja, det är bra. Har det gått? Vi tackar för din röst. Tusen tack. Okay. Jättesnällt. Ja, oj, nu la jag på mitt öra. Alltså för att man kommer att vilja se den här remaken då av den gamla Bruce Lee-filmen.